Hej Erik, här kommer 5 konkreta sakfrågor som EU-parlamentet har beslutande makt över. Det har betydelse för vanligt folk här hemma i Sverige. Jag brinner för rättvisa arbetsvillkor. Vår svenska arbetsrätt har tjänat oss väl. Nu måste vi försvara den mot europeisk lagstiftning. Vi ser exempel på att utländska företag konkurrerar med låga löner och farlig arbetsmiljö på den svenska arbetsmarknaden. Det håller inte. Vi vill investera i arbetstagarens rättigheter. Principen om lika lön för lika arbete måste respekteras. Vi kräver förändring i EUs lagstiftning så att vi slipper framtida Lavalfall. Jag har jobbat fackligt i 28 år och är beredd att ta kampen också i EU. Jag vill också att EU ska ha en aktiv politik för fler jobb. Vi måste bekämpa jobbkrisen också på EU-nivå. Vi behöver investera i forskning och utveckling. Då blir vi också mer konkurrenskraftiga i världen. Jag vill stärka den svenska näringslivets konkurrenskraft. Jag vill investera i ett brett kompetenslyft. Pengar kan tas från jordbruksbudgeten. Ett politikområde där högern i Europa inte tvekar att lägga ner osannolika summor varje år. Det är något som tillhör gårdagens politik. Den tredje frågan är: Europa måste bli tuffare i klimatfrågan. Genom att gå före kan EU driva på för ett nytt globalt klimatavtal. Det håller inte bara att peka finger på utvecklingsländerna. EU har förutsättningar att bli världens främsta region för klimat- och miljöteknik. Det vill jag bidra till. Sedan måste flyttkarusellen mellan Bryssel och Strasbourg få ett slut. Europaparlamentet ska sammanträda på ett ställe. Vi måste vara bättre på att samarbeta över gränserna än brottslingarna. Vi vill genom EU sätta press på medlemsländerna att förbjuda sexköp och att EU ska agera för att sätta stopp för alla former av människohandel. Vi ska inte låta marknaden själv få ställa villkoren på vilka tillsatser som ska få användas i det vi stoppar i oss. Kemikalier i barns leksaker måste stoppas och TV-reklam som riktar sig till barn bör förbjudas. Hoppas att du är nöjd med svaret, Erik.